I det här avsnittet så kommer vi prata lite grann om översikten. Det här är ju startsidan som vi redan har visat tidigare. Och här nere hittar du översikten för, i det här fallet just för den här standarden. Översikt finns för alla standarder eller ledningssystem. Men i det här fallet så kommer vi titta på översikten för ISO 9001. Du klickar där och kommer då till den här vyn. Den är uppdelad på 4 fält. Du har dels status, hur långt du har kommit. Du har vad som, om det är någonting som ska exkluderas, som jag har valt att kalla omfattning. Du kan se sektionsansvariga och du kan också se avvikelser. Mikael, vad har du att säga om den här vyn? Ja, när man tittar på den här, så om vi börjar titta på integrerade rutiner. Det här verktyget kan ju då användas dels om man gör en gapanalys. Om man inte har ett ledningssystem och vill bygga upp ett ledningssystem, så kan man successivt då se att liksom hålla koll på vilka rutiner man har byggt upp som efterlever de olika delkraven i standarden. Man kan också använda den här när man förvaltar ett ledningssystem och även när man reviderar ett ledningssystem. Till att börja med då, om man bygger upp och gör en gapanalys, då handlar det ju om att man då successivt helt enkelt för varje del man efterlever så väljer man att säga att man integrerat rutinen. Här har man då möjligheten att även då välja delvis integrerat. Så successivt när du bygger upp ett ledningssystem så väljer du integrerat eller delvis. När du väljer integrerat eller delvis så kommer ej påbörjat där nere som är 45 just nu successivt att minska. På så här sätt så ser du ju successivt hur många procent du har byggt upp i dokument och rutiner och instruktioner som efterlever själva standarden. Det är när du bygger upp och om du eventuellt vill göra en gapanalys för att kontrollera hur väl vi efterlever i vår befintliga system, hur väl vi efterlever standarden. Vid förvaltning så förväntas man då ligga nästan på 100% att man har ett certifierat ledningssystem och man förvaltar det. Men då kan det ju vara som så att man upptäcker att någonting kanske funkar sämre och så vidare. Och då kan man ju välja delvis integrerade eller att någonting inte funkar. Och då minskar ju den här procentstapeln. Och här handlar det då om att försöka ligga på 100%. Sen har vi då också vid revision, när man gör en intern revision till exempel, eller inför en extern revision också för den delen. Men vid en intern revision så kommer du kanske upptäcka att vissa rutiner efterlever vi inte. Och då kanske man väljer att klicka delvis integrerat. Eller om man upptäcker att någon rutin helt har havererat så kanske man väljer att klicka bort integrerad och säger att den är ej påbörjad. Då kommer den här stapeln på 100% att sänkas, den här cirkeln på 100% att sänkas. Och på så sätt så kommer vi kunna se hela tiden hur väl vi efterlever kraven i standarden. Sen har vi omfattningen där nere och den är framförallt då ifall att man väljer att inte certifiera sig, så kan man ju faktiskt välja att vissa delar tycker vi inte att vi berörs utav. Och då kan man välja att säga att vissa av de här delkraven vill vi inte efterleva eller av någon anledning berörs vi inte av. Det är fritt att använda på det sättet. Det är ju inte bara certifierade organisationer som ska kunna använda det här. Sektionsansvarig är ju sen då att man kan säkerställa att det finns någon som är ansvarig för de olika delarna. Och slutligen så ser vi också på den här, om man genomför en revision så kommer vi då se hur många avvikelser har uppträtt i den senaste revisionen. Och där kan man då välja om det är en väsentlig, alltså kanske en allvarlig avvikelse, alternativt kanske en mindre avvikelse. Så att här kan man använda hela det här också som ett avvikelsehanteringssystem. Skulle det uppkomma avvikelser så kanske det då i sin tur genererar att revisorn väljer att sänka integrerat. Så att låt säga att man har 5 avvikelser som är allvarliga. Ja, då kanske man låg först på 100% men då sänks man kanske ner till sig så där 95-90% och att man måste återigen jobba med att följa standarden. En annan liten detalj också, det är ju det här att en sak är ju att man har rutiner och instruktioner som följer delkraven, men så har vi det här med implementeringsgraden, att verksamheten, vår organisation verkligen följer våra rutiner. Här kan man ju också då använda det här som att man kanske anser då att 100% så har vi dokumenterade rutiner. Vi har rutiner som efterlever standarden, men
där vi då upptäcker att vi har att organisationen inte efterlever vissa rutiner, då kan man ju välja där att välja att de rutinerna eller delkraven väljer vi delvis integrerade. Och då kommer den här rosa stapeln att visa då att så här mycket har vi inte implementerat. Här har vi att jobba med för att säkerställa att vår verksamhet följer också våra rutiner och efterlever standarden.